Jag får be om ursäkt för videon. Bilderna som ni ser kommer ni se i ordning i slutet av denna videon. Så stanna kvar och kolla då. Välkomna YouTube och välkomna till en ny video säger jag. Och i dagens video så ska vi köra en liten challenge för att se om ni klarar detta. Ni ska kommentera nedan om ni tror att ni klarar det. Eller ni vet att ni klarar det. Jag ska visa upp fyra bilder. Ja, det är en bild liksom. Sen är det gömda saker i den här bilden liksom, som ni ska hitta. Och bilderna kommer dyka upp. Första bilden så kommer det vara en... Ni ska leta efter ett djur helt enkelt. Det är ett djur, ett sällskapsdjur som finns på den här bilden som är gömd på något sätt. Så att det ska ni hitta. Och vi startar faktiskt om lite så. Vi kör fyra bilder så ni får lite tid på er att tänka ut vad de kan vara. Om ni är nya på kanalen så glöm inte att prenumerera på röda klockan där nere. Och röda knappen och klockan som är precis jämte. Samt slå en like på den här videon så blir jag jäkligt tacksam. Men nog tjatat om det här, då kör vi igång första bilden. Och bilden kommer här. Vad ser ni för någonting? Ser ni något djur på den här bilden? Kommentera den här. Vad ser ni för djur? Och vad är den? 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 minuter. Nej, men ni kan fortsätta gissa. Det är ingen problem. Så bara pausa videon så kikar ni vidare. Men vi går vidare till nästa bild. På den här bilden så är det en kvinna på bilden. Naken kvinna. Och hon gömmer sig i den här bilden. Och den här är lite svårare så jag tror. Att hitta. Men det kanske är lätt för just dig. Så kolla in bilden noggrant för den kommer här. Och som ni ser så är det väldigt svårt att se. Men jag hoppas att ni listar ut det. Och har du hittat den så kommentera nedan och slå en like på den videon. Men vi går vidare till nästa bild. Och den här bilden så visade... Det visade en katt. Det såg en katt på den här bilden. Det såg en katt. Och var tror ni att ni ser den här katten? Den ska vara någonstans på den här bilden och bilden kommer här. Och där ska ni se en katt ligga ner. Det är min ledtråd. Kommentera gärna nedan när du hittar den. Alltså det här är alltså mindblowing. Så. Man vet fan inte, man ser dem knappt alltså. Det är helt sjukt. Det tog mig jättelång tid att hitta den där jävla katten. Och nu kommer vi till nästa bild och den här bilden, alltså det är den svåraste och det är därför jag tog sist faktiskt, för den är riktigt svår. Men vi säger att vi tar bilden här. På den här bilden ska ni hitta soldater som gömmer sig i den här bilden. Jag själv har inte hittat den här soldaten. Soldaterna eller vad det nu är. Alltså jag har inte hittat dem. Men jag vet inte om det är fel på mina ögon, för jag har inte hittat de här bilderna. De här soldaterna. Men de ska finnas på bilden någonstans. Så att hjälp mig att hitta de här soldaterna så vore jag jäkligt tacksam. Och kommentera det nedan om du hittar dem här och visa mig var de finns någonstans. Alltså antingen i kommentarerna eller så gå in på Instagram och liksom skicka DM eller någonting. För det är sjukt där. Alltså det måste lösas det där. Alltså jag vet inte fasen var de är någonstans. Men det är de fyra bilderna jag har för idag. Och vi hoppas ju nu att ni gillar de här slags videorna, så om vi ska köra mer sådana här videor, eller om vi ska köra något annat, vad tycker ni? Jag hoppas ju att ni tycker det här är bra. Det är ju liksom en sån video som liksom en del gör på YouTube. Och jag tänker mig att vi testar på det för att se vad just ni gillar. Om ni gillar de här videorna. Om vi ska köra mer sådana gissa-videos. Jag tänkte att vi ska köra till nästa video så kör vi lite reagera-videos. Så att då kan vi köra lite bilder också. Liksom tala för dem. Liksom. Ni får ju också gärna skriva vad ni tycker vi ska spela in på kanalen. Det är också väldigt viktigt. Så har jag tjatat på hur många som helst nu. Och det vore sjukt kul att göra någonting som just ni gillar. Och inte bara jag själv gillar att göra. Det ska ju vara för er liksom. Liksom man får offra sig för sina prenumeranter. Och jag hoppas ju att ni gillar allting, att ni gillar det vi gör och att ni följer oss på Instagram, prenumerera på kanalen, gillar det vi gör, kolla in videorna. Alltså det är så få punkter och det var så jättekul. Och nu håller vi också på med en tävling. Det har ni sett i förra videon där jag berättade om tävlingen vi kör med gosedjur. Hemligt gosedjur ni vinner. Första juni drar vi vinnaren. Så in på Instagram,
Gilla bilden, prenumerera och det kommer ni. Och gör den. Men vi hörs i nästa video. Tack för mig. Hej.